Tjena, välkommen till Överglas, den svenska ölkanalen. Jag gömmer mig lite bakom de här ljusen. Det är bara för att det ska se lite mysigt och gejigt ut. Så härligt. Så här, Frosted Beard Brewery, den här non Marcus Sandberg på Frosted Beard Brewery har skickat en öl igen. Inte fått någon hint, ingenting. Jag fick bara en notifikation i Postnord-appen att det kommer en mockolichonk här. Nu får du. Det blir fyrkanter där nu, så där har det inte varit förut i kameran. Ja, vi släpper det. Denim Danger heter den här. Jag har testat två stycken här från tidigare. En Napa som heter Laser Brain. Jag har varit helt blown away, gav den en femma. Jag har testat en stout som hette, minns jag inte nu på rak arm. Den gav jag 4,5. Så de två jag har testat är top quality. Det här är också en Napa. Jag har Petson med mig som bisittare. Och jag har fröken Senapsjul då, som inte är Senapsjul idag, med mig här också. Som inte är så förtjust i Napa. Men vi ska tvinga henne att testa också helt enkelt. Så om hon kommer grina illa här så får ni ta det med en nypa salt. Utan det är ju Petson och jag här som gillar Napa. Så är det. Ska vi dra vad som är i den här då? Det är alltså en IPA, en New England IPA. Det är alltså en gäst, det är London Fog gäst, samma som Apex använder. Det är därför jag ville få ner Petson här idag för att han ska få testa den här. Ja, precis. Det var inte en slump att jag bad dig att komma ner och dricka öl. Warmside, Nectaron, Citra, Incognito. Spännande. Coldside, Nectaron, Citra Spectrum, Solero, Double Dry Hopped. De tre, så de har alltså haft de undersakerna, Nectaron och Citra Incognito i dem han i koket. Och sen har han haft Nectaron och Citra Spectrum. Vet inte vad det är skillnad på dem, om jag ska vara ärlig. Någon kommer säkert upplysa mig efter det. Och Solero då, i torrhumlingen. Och gäst London Fog, Ibu ligger på 4. Så den här lär vara ganska söt. Är du törstig, Petson? Du ser jävligt törstig ut. Ja. Nu vill vi ha gul kärlek här. Ja. Bra skum, bra gulhet, så är det. Ska jag... Ja, vi serverar väl helt enkelt. Tycker jag. Är det något annat jag ska läsa? Antappsnittet. Det fanns inget snitt för det var inte så många incheckningar. Det fanns... Jag måste pilla lite på mobilen så att du får inte så mycket. Jag tror inte du kommer uppskatta den här. Säg till om du vill ha mer. Säg ja. Jag tror inte att du kommer uppskatta den eftersom det inte är riktigt din stil. Det fanns inget antappsnitt eftersom det var för få incheckningar. Det är dock 8 som har checkat in den. Ingen hade toppbetyg, en 5. Men alla var över 4. Så vi förväntade oss bra. Jag talade med en ölvän igår på Facebook som hade fått testa den här också. Jag frågade vad han tyckte. Han sa att det var inte lika bra som Laser Brain, men fortfarande top quality. Ullvede, för den som bryr sig. Oh, lite bäska. Vi har vita inner citrus grejer. Ja. Eller hur? Mm. Nästan. Det är lite kall kanske. Ja, förvisso. Men jag har ganska varmt i kylen. Lite skarpt, lite bitterbäsk doftar det, va? Friskt, humligt och trevligt, men ja. Ja, nej, men har vi luktat klart eller? Ja, du har ju smakat, du är törstig. Hej! Hej! Den var söt. Ibu på 4 är ju, vet inte jag om det stämmer. Den känns ju ändå som att det finns en mer bitterhet än 4. Jag tycker den är frisk. Du har en sötma.
Den är... vi har den här vita citrusbitterheten. Den finns definitivt. Jag tycker dock att det jag ska smaka igen när jag säger det. Jag tycker att det finns en liten petrolton. Och du tycker inte om den? Först tyckte jag att det smakade nästan lite mangoaktig, men sen efteråt så kommer den smakar nästan saffran, så jag vet inte. Men, saffran? Ja, men det är någon ton som är och sen eftersmaken blev inte. Det första tyckte jag att det smakade gott i munnen, men sen tyckte jag inte. Alltså var det inte... Jag har ju druckit värre. Mm, ja. Ja. Ja, men för det förstår jag. Det finns en del som är... Ja, det köper jag, ja. Mäster då? Men den är lite för söt för mig. Alltså, till och med... Ingen, nej, men alltså... Eller det jag saknar är efterbäskan. Mer efterbäskan. Ja, det finns ju lite av det här bitan, men det är inte... Nej. Precis som du säger, den är... God att börja, så kommer lite söt. Och så kommer någonting... Mitt i som man inte liksom kan sätta fingret på, om det är... Saffran säger inte, ja, men det är någon rondör, någon rundhet om någonting, alltså förstår du? Men det är kanske en lite fyllig också. Jag vet, men den var god tyckte jag. Oklart hur stark den var, det stod nog inte. Men det är en IPA, den ligger mellan 6,5-8. Mm. Ja, det gör det. Jag kanske är orättvis när jag säger petrolton, men jag tycker det finns något... Något fel ton, eller? Ja, det är lite godare. Ja. Det kan ju vara för att jag inte skulle ha. Ja, de tyckte på mig fått lite mer bäska efteråt, så... Jag försökte komma på någon Apex som de skulle... matcha med, men man har ju druckit så otroligt mycket Apex. För när jag researchade, det var ju svårt att researcha efter som den inte fanns. Det var Untappd som jag gick på då, och 8 incheckningar och det som de hade skrivit, och det var den informationen jag fick. Så dök det faktiskt upp Apex som similar beers som jag hade testat då. Och vi är ju inte uppe på Apex kvalitet här, och jag står fast vid... Jag ändrar inte. Jag tycker det finns någon form av petrolisk ton. Tyvärr. Och antalsnittet fanns inte. Det var ingen som hade gett under 4. Kommer vi under 4? Ja, jag gör nog lite där faktiskt. Ja, men jag landar nog på topp 10. 3,75,4. Men vilken Apex. Alltså, den svartgula. Kan det vara åt det hållet? Den är liksom 8%. Mm. Som sagt, jag vet inte. Om jag, det kanske stod på Untappd. Jag, i sånt fall så har jag glömt skriva upp hur stark den var. Det minns jag inte. Jag kommer inte upp i det. Jag kommer sätta en 3,5 idag. Ja, det kommer jag göra. Och du sätter inte ett officiellt betyg. Nej. Master in Chief Commander Pettersson. Ja, men 3,75. 3,75 ändå. Mm. Ja, ja. Den är så färsk och god. Ja. Nej, men den är trevlig, men det är någonting som jag inte är helt hemma med. Ja. Så ja, men med det sagt så skiter vi där. Vi dricker väl upp den här och njuter lite här och drar upp musiken igen, för den får man ju dra ner, för annars börjar ju YouTube grina helt enkelt. Och vi har faktiskt några till öl som vi ska spela in avsnitt på här, och då har jag lärt mig att jag ska flytta på de här ljusen, för de är otroligt mycket i vägen. Tjena! Tja! Eller Petsson har lite högre och... Ja, jag är lite lägre. Men... Ja. Ja, men då blir det knitt på 3,5 då, helt enkelt. Du sätter 3,25, säger du. Då är det rimligt. Ja, 3,5 då. Frosty Beard Brewery, Denim Danger. Tack så hemskt mycket, Marcus. Tja! Thank you.